tillbaka till Soltolter med mig, Valifo och Xwifo. Ja, alltså det är för många här. Ja, vi, idag spelar vi... Ja! Hagario.io Hagario.io. Jag dogade. Jag dog. Ja, jag hörde. Men nu ska jag våra plan. Va? Är... Har vi en plan? Ja, vår plan är att få över 1000. Eller? Eller dö. Ja, eller dö, okej. Ja. Du är en spindel. Ja, en spindel. Undrar hur stor han som är ett. Okej, nej. Ah! Vad gör du? Jag klickar bort en sak. Valle Weevo. Ja. Ja, Xwifo, du Valifo. Men egentligen satt Walter. Inte jag. Du heter Walter och ditt spelnamn är Valifo och YouTube-kanal heter Salt Walter som vi spelar in till just nu. Oh my god! Nej, jag kan inte in i den nu. Jag tänkte precis. Alex! Kan vara Alexander? Det tror jag inte. Hoppas inte att han tar oss. Han kanske förstår att det är vi. Oh my god! Team Pro tog oss! Han tar oss spinn! Varför ska jag spåna? Varför ska jag spåna vid ett sånt här ställe? Ett sånt här... Aj! Fall. Jag har inte mycket. 76. Jag har inte 76, ja. Hej. Nu har du det. Nej. Oh my god. Jag tror att han inte vill skjuta sig när han har en jättestor efter sig. Oh man! Nu har vi 100. 100, ja. Nu ska vi ha 10 000 till. Nej, 9 000. Så vi ska ha 10 100. 10 000! 10 000! Skjuta! Ja, alltså jag vill att jag bara ska bli lite större. Alltså jag vill verkligen skjuta mig nu. Du fattar inte hur sugen jag är. Jag är mer sugen på att... Jag är sugen på tacos. Jag glömde. We did, alltså. Elena. Ja, Elena. Jag ska ta han. Oh my god. Det är en kille där. Elgiganten är god. Åh, den där, nej! Sean Floxin. Jag skulle ta den där glada jordklotet, men... Nej, han var i smulor. Han var ändå i smulor. Ja, nice. Ja, den här killen vill jag ha. Om jag kan ta en bit. I love det football. Det kanske är en tjej. Titta, jag ser I love football. Varje gång. Små bebis här. Hans hytt har börjat många städer. Jag tror att jag kan köka den där. Du ser väl att jag är lite större. Vänta, nej! Och Johan! Nice. Johan! Ja. Han hit har börjat många personer. Små grodorna är lustiga att se. Och hans hit kommer att bli en riktig klassiker. I love football hittar jag igen. Titta, här är I love football. Vänta, han är etta! Jag är större! Eller så är det en annan smak som heter så. Ja. Lite jättefett! Woohoo!
hörn. Trycka nej. En banan. Lov. Fotboll. Nej. Jo, jag gillar fotboll. Nej, så säger man inte. Jo, jag tycker om fotboll. Det bestämmer inte du. Jo. Nej. Och titta där borta. Där är en kille. A boyfriend. Och du. Ja, jag sitter här och spelar under tiden. Nej. Jag vill komma lite före. Oj, du. Oj, jag kanske kan komma lite före så jag kan ta den där. Ja. Har du två E? Ja. Jaha. Oh, ja. Jag kanske kan få den och så blir lika stor som han. Vi har 31 prenumeranter. Jag är inne på Salt Walter. Med 31 prenumeranter. Jag är inne på Salter Walter samtidigt. Ja, fy. Nej, ska den där killen börja jaga mig nu? Uppladdad. Nej. Varför går du inte att skjuta på sig? Jag kan inte skjuta. En liten uppladdad. Jag kan inte skjuta. Skit i det. Jag kan inte skjuta. Åh, nej, det var ett bugg. Nej. Varsågod, Julian. Vadå, varsågod? Vem bryr sig? Eller så gör man så här. Ni kan, det här var nyaste video. Uppladdning, livestream, Dota 2. Vi har livestreamat. Går du på slitter.io samtidigt? Ja, då får det bli lite specialvideo här. Agar.io och slitter.io. Valle. Valle Wifo. Valle Wifo. Nej. Just det, jag tror. Så här ska man göra. Och vad ska man göra? Oj, kanske ha ett lite fint jelly skin. Nej, eller quabble cup. Nej, vi tar inte ett skin från någon annan YouTube-kanal på YouTube. Ta bara ett vanligt skin. Va? Jag tänker göra. Ta Amerikas skin. Jag ska ta min, en av mina favorit YouTube-kanaler eller. Ja, det är. Det var jättesöt. Kennel Pop. Är det en av dina favorit YouTube-kanaler? Ja. Eller det är det också typ. Aha. Och så är det din. Nej, det är inte. Jo, det var läskigt. Nej. Det buggar. Det buggar. Jag kör runt som en. Det konstigaste är med slitter. Titta. Den typ så här. Oj, jag pickade ut. Men jag tyckte att du sa att du pickade ut förut. Okej, okay, bla bla bla. Ja, det är nice. Nej, titta. Jag ser du här? Den har så dålig. Jag vill koppla till en kille. Och titta, här var det stora. OMG. Jag har 1000. Vilket lät det här, Julian? Fortnite Friends 4. Ja. Det är en rolig sång. Oj, den senaste videon var en timme. Va? Ja, uppladdad livestream. Från Dota 2. Det var en timme. Dota 2? Ja, det var det vi spelade precis. Jag tror inte att det var en timme sen. Nej, alltså jag menar det var hela... Oh, jag dödade den största av de alla! Oh my god! Oh shit! Oh my god! Du är skitstor nu. Så stor är jag. Nej, jag har fått 13 000 mitt högsta. Ja, mitt högsta är kanske 23 000. Oj. Nu är du stor och fet och bred. Fet, bred. Och titta, om han tar han, killen. Då kan du ta alla. Om han, han åker inte nära han, då kan han svänga runt. Och den här killen vill jag ha.
Alltså jag är faktiskt ganska stor nu, så jag vill inte dö. Jag ska vara i närheten av någon kille. Du, försök inte att du ska ta mig. Jag är din coolaste killen in the world. Oh shit. Jag hade 5622. Ah, tråkigt. Okej, okay, vad säger man då? Oj, nej, jag ska inte vara in på någon dum mojang. Undra vad som händer om man tar det fina jelly-skinnet. Det är också en bra YouTube. Nej. Ta bort det direkt. Nej, jag tar bort. Då visar vi reklam. Vad gör du? Det är bara gör sådär. Klicka på krysset. Nej, jag glömde av. Handla online. Skippa. Det är nu jag fina jelly. Varför klickar du på den här då, alltså när man är stor med den här, då har man så fin färg. Alltså den är så grön. Jag tycker inte om grön färg. Din fabbo. Mm. Jag fick en kille där. Mm, 3800 visningar har vi. 3000? Ja, 3800 visningar. Men då är det 3000 som har sett. Ja. Du fattar. Vad är ens på kartan? Jag vill ner. Jag är för långt upp i kartan. Jag vill till de stora så jag kan få dem. Alltså det finns inget. It's not much food. Där, och titta där. Fata. Och titta, jag heter Valle Ifo. Det är våra nya... Valle och Ifo. Valle och Ifo, tänkte jag säga! Hej, hej! Du sa Valle och Ifo. Ja, jag vet. Åh, men vad gör du? Ja, du sätter på en låt. Ta bort den där. Den är bra. Så det här är bara en dröm. Vad titta där igen. Jag tror att det är vet du det, Slowman. Det där skinnet. Ja. Det där skinnet. Känner ni igen den? Ja. Beautykanalen. Slowman. Jag gissar på att han har en... Han här då, barnet. Kan du stänga av den? Tack så mycket. Varsågod. Det är spolmar. Ja, vem bryr sig om Five Nights at Freddy's bajskorv. Så heter det nya. Nej! Jag såg dig när jag var på dörren. Liten. Åh, tack så mycket. Han körde in i mig på dräkten. Jag ska ha ett sånt Walter-skin på det där. Tänk vad coolt det blir då. Men alltså, man kan göra skin. Det är bara att jag vet inte direkt hur man kommer in på det. Jag vill också ha skin. Oh! Okay. Oh, han är dumt mig! Jag fastnade för den. Har du fastnat på en låt? Från ett skräckspel. Ja, det är din. Mm. Och fastna på ett spel. Och tack så mycket. Men han tog min mat. Det får du inte. Ja, tack så mycket, nu kan jag ta din mat. Om du tar min mat tar jag din mat. Tack. Och titta här. Oh shit, vad är det där för skin? Det är Google Play. Har de också ett skin? Jag tror att det ska finnas här. Jag har också ett Google Play skin. Kan man inte göra det? Vad ska man klicka för att kunna göra ett skin? Jag vet inte. Men det finns ju inte. Vad ska vi köra med Mr. PewDiePie här? Okej.
Jo, vi kör med Mr. PewDiePie. PewDiePie! Åh, skönt att vi får börja så här. Jag är liten mask. Jaha. Jag är PewDiePie-mask. Nej, det är jag. Men PewDiePie spelar inte slita så himla mycket. Nej, det är mest du. Det var en gång en liten. Inte har stått det. FFFFLOL. Förlåt. Troll. Oh, jag spånades! Vad roligt. I! Vad roligt. Vad kul, ja, du säger dumma gäll. Åh, oh, jag tyckte att han sa någonting om MG. Jag tänker inte prata om det. Jag vet inte vad det är för dåligt namn. Jag tror att jag kanske känner igen någonting liknande med det. Jag kommer inte säga det. Det där Google Play-skinnet. Ja, men det tror jag, det har du inte fått den, för du har inte uppdaterat datan. Tror du kanske? Jag har senast igår uppdaterat datan. Uppdaterat datan. Men alltså Google Play skinnet kom för jättelänge sedan, det bara att jag inte fått tag. Åh, men nej! Alltså han omringar jättemånga för att han är det största. Ja, men för nej, det gör han inte. Eller? Jo, nej. Om du försöker... Han omringar dig. Försök att ta dig ur! Shit, vad han är stor. Försök att ta dig ur, Julian! Jag försöker! Men han är så stor så jag ser han knappast. Eller jag ser han inte mycket av själva... Alltså, det är 10 000 som omringar varandra här. Och titta här. Där kommer han igen. Och shit, han är asstor. Ja, det var det jag sa. Det är största, tror jag. Den största... Där, utväg. Fort åk. Om han inte heter någonting så tror jag att det är största. Ja, han skulle jätta heter inget. Han omringar typ alla. Ja, jag tror att det där borde vara han som heter. Han... Eller som jag har... Ja, 1000 nu. Jag har en Fredriks remix. Är det där det? Ja, det är, ja, jag kör en remix på Finest of Fredriks här. Åh, oh, jag fick den. Så det var jag fick en liten skön. Och titta vad jag fick här. Jag fick much food. Jag fick so much food. Not so much. Not very very small food. Yeah. Du låter. Och är det här Quibble Cup skinnet? Ja! Men då tar jag. Jag vill omringa någon denna gången. Ja, jag kan ta han! Om det händer, då är det första gången jag omringar! Oh my god, jag fick han! Omringa maten innan du äter upp den! Omringa den innan man tar den! Jag fick lite, ingen bridge. Ja, du kunde ju omringa hela skiten. Så att ingen kunde ta den. Bidibidibidibidib. Varsågod. Jag hade 4600. Ja, det dör alltid någonting, 4 eller 5. Ja, det är kanske någonting, men jag kör på mitt X. Har du ett eget X-Wing-få? Nej, det har inte. Jo! Du sa precis att du inte visste hur man gjorde skin. Här är mitt! Nej, skojar. Jag har faktiskt ingen YouTube-kanal. Men vad kör vi om Jet Set? Har du en YouTube-kanal? Nej. Vad kör vi om Jet Set, tycker jag? Ja! Vad ska det där liknas?
Jacksepticeye. Ja, men vad... En mask som är Jacksepticeye, kanske? Är det ett öga? Ja. Ja, just det. Jacksepticeye. Är ett öga. Ja, men alltså, jag letar så himla mycket i den här dumma skinlådan. Jag ska gå bort och gå på toa. Du kan spela in så länge. Se snart. It's so much food. It's so much food. It's so much food. Moster! Allt är kommit. Ponton! Va? Ponton! Du, tack för att ni har tittat! Nej, nästa video. Vänta! Vi ses i nästa video. Jag ska bara visa tittarna.